En gång så behövde Jesus öva och träna för att vara redo för sin uppgift. Ungefär som när ett fotbollslag behöver träna inför en match. Jesus, han var ute i öknen i 40 dagar och han började bli hungrig. Då kom djävulen, Guds fiende, och försökte lura Jesus. Han sa till exempel så här: "Du, kolla de här stenarna. Förvandla dem till bröd så blir du mätt." Nej, Jesus hade fått speciella krafter, men de var inte till för honom att använda för egen del. Okej, sa djävulen, men om du tillber mig och böjer knä inför mig, då ska jag ge dig all världens rikedomar. Nej, Jesus visste att den enda som vi ska be till, det är till Gud. Djävulen försökte och försökte, men kunde inte lura Jesus. Efter 40 dagar, då var Jesus redo för sin uppgift. Ibland är det så att vi behöver öva, öva och öva på saker och ting för att vara redo sen. Och vara redo för vad då? Det vet man inte, men det brukar vara sånt som man tycker är roligt att göra sen.